Hej! Det här är min första YouTube-video. Jag la ut den på WeDefyMe, men jag tänkte att jag kör på YouTube istället. Jag är 15 år. Jag bor i en liten stad. Går i musikskola, älskar musik. Fritiden spenderar jag med kompisar, Filip och familjen. Jag tänkte börja med en timme i tag. Och jag har frågorna här på en iPad. Så ja. Du är kär igång på en gång. Vad har du på dig? Jag har på mig en typ så här, kofta och ett vanligt linne. Och jag orkar inte ställa mig upp, men jag har ett par jeans från Nina TK. Och ett bälte från Tessie. Eller Chelsea eller sak samma. Någonsin varit kär? Ja. Någonsin haft en jobbig breakup? Alltså det beror ju på, men skitsamma. Hur lång är du? 1,69 ungefär. Hur mycket väger du? Runt 50 kanske? Har du några tatueringar? Nej. Några piercingar i öronen och så i naveln. OTP. Alltså jag har förstått att det är så här favoritpar. Men alltså jag har inget favoritpar. Favoritprogram. Familj är annorlunda. Two and a half men. Alltså, ja. När jag kollar på TV så kollar jag ofta på Disney. Men det är inget favoritprogram så. Men ja, Familjen Annorlunda och Two and a Half Men typ. Favoritband. Jag har inget favoritband. Någonting du saknar. Miami. Hur gammal är du? Jag är 15. Eller jag fyller 16 år. Stjärntecken. Jag är jungfru. Ja, jag är jungfru. Någonting du letar efter hos en partner? Alltså inte utseendemässigt, men insidan är väldigt viktig för mig. På grund av en hel del anledningar. Så man måste vara snäll och så. Men det är typ det som jag vill liksom. Annars är jag nöjd med typ allt. Favoritmotto? Alltså jag har inget speciellt sådär. Men annars det kan vara typ var dig själv. Alla andra finns redan. Favoritskådespelare? Jag har ingen. Favoritfärg? Rosa, vitt, svart, blått, typ beige, tycker jag är fint. Hög eller låg musik? Det beror på. Är jag trött och sådär, då är jag heller låg. Och jag är såhär flummig, då kör jag på hög. Vart går du om du är ledsen? Jag brukar ofta skriva till typ Klara eller till typ Filip eller något sånt. Det är olika från gång till gång typ. Det beror på vad det handlar om kan man väl säga. Hur lång tid tar det för dig att duscha? Typ 10 minuter. Max 20. Hur lång tid tar det för dig att göra ordning på morgonen? Alltså jag brukar gå upp typ 40 minuter innan skolan börjar, så halvtimme. Fast då brukar jag inte sminka mig så mycket. Någonsin varit med i ett slagsmål? Alltså nej. Nej. Turn on. Alltså turn on, det kan jag lukta gott. Alltså det finns inget bättre. Och har du såhär fina ögon? Alltså en färg, typ gröna, blåa, bruna. Ja, det tycker jag är väldigt fint. Och typ sen när de är snälla, typ är, ja det var riktigt, turn off, när de är äckligt, och har dålig andedräkt, och typ om de är såhär, man får inte ha på sig speciella kläder om man inte är med den killen och bla bla bla, sånt stör mig på, det är riktigt turn off. Anledningen till att börja blogga. Alltså anledningen till att jag började blogga var för att jag vet inte riktigt faktiskt. Nej, men det var typ för att jag kände att jag hade tid över och ville skriva av mig lite och skriva vad jag har för mig. Människor tror jag faktiskt. Så jag har en väldigt stark rädsla för människor jag inte känner. Men jag är väldigt pratsam så det brukar gå bra. Jo.
senaste gången du sa att du älskade honom för typ 7 minuter sedan. meningen bakom ditt bloggnamn. Jag heter Tilde och mitt efternamn är Gustafsson. Så att det var bara liksom Tilde Gustafsson. Inget speciellt sådär. Senaste boken du läste. Jag kommer inte ihåg, jag gillar inte att läsa. Jo, men det var nog Anne Frank som jag läste i skolan. Boken som du för tillfället läser. Jag läser ingen bok för tillfället. Senaste programmet du såg. Ja, du. Typ från min annan. Nej, det var det inte, men. Alltså, jag kommer inte på något. Alltså, jag kollar på tv i morse. Men du kollar på Disney Channel, jag vet inte. Jag tror jag var inte så vaken då, så jag kollade inte så mycket då. Men typ för min andra när jag inte kollade på tv sedan dess. Senaste personen du senast pratade med. Det var Filip. Ja, det var. Förhållandet mellan dig och den senaste personen du smsade med. Det är väldigt bra att ge ihop. Så det är bra. Favoritmat. Alltså jag älskar thai-mat och typ så här kyckling tortillas. Så heter det va? Kyckling tortillas, ja. Ja, och typ kött och pommes. Alltså det finns ju inget bättre sommar än liksom. plats du vill besöka. Jag vill besöka Dubai. Det verkar skitfint där. Och jag har sett det i alla fall. Men det verkar jättefint, så det dit vill jag. Senaste platsen du besökte, det var typ mormor eller näl. Var ju typ hos mormor, eller vi hämtade mormor hos mormor. Sen åkte vi till morfar på näl, och sen åkte vi till mormors mormor. Är du kär? Ja. Senaste gången du blivit förolämpad på skoj igår, typ. Favoritsmak på godis, surgodis och chokladgodis och typ. Ja. Vilka instrument spelar du? Jag spelar gitarr och piano på fritiden. Favoritsmycke, det är nog faktiskt detta. Det kom från Eva Attling, jag fick den när jag hjälpte till på bröllop. Och sen så gillar jag även, vad är det? Jag har ju massa så här armband på handen och så. De gillar jag också rätt mycket. Och den här, oj. Och den här. Den här. Och så. Denna. Ja. Senaste sporten du spelade. Ja, det. Det var länge sedan jag gick någon sport. Jag gymmar, alltså jag gymmar inte nu, eller jag har gymkort. Men jag gymmar inte det i senaste jag inte gjort, men jag ska börja gymma snart. Senaste låten jag lyssnade på var Love Me Like You Do. Favorit är raggningsreplik, alltså... Raggningsrepliker. Alltså, nej. Jag använder inte raggningsrepliker, så jag vet inte. Har du använt den någon gång? Så sagt, jag använder inte raggningsrepliker då. Nej, uppenbarligen inte. Alltså när kostnaderna går ner. Senaste gången du var med någon. Jag var ju kompisar. Så i morse frågade mina kusiner. Så ja, i morse. Vem borde svara på de här frågorna? Alltså, jag blev inte taggad av någon. För jag bara känner att jag vill göra det. Men ja, vem som helst. Den som har lust för det liksom. Men ja, det var den här videon. Jag vet inte om kvaliteten var så jättebra, men min systemkamera har laddat ur och kameran är i stugan och min stuga är fullproppad med möbler. Så det blir bättre när jag får fram den laddaren. Men ja, ni får ha det så bra och prenumerera gärna på min kanal och gilla videon om tiden är bra. Hej då!